Lurar har lyfts, rösträtter har använts. Så till den milda grad att vi faktiskt har röstningsrekord här ikväll. Hela 597 243 personer är det som har valt att engagera sig. Och det är då det här gänget som just nu sitter med nerverna utanpå och hoppas på att de sjöng sig hela vägen in i ert känslocentra. Det är nog lite lätt hjärtklappning, handsvett, kanske lite muntort. Om bara en vecka så är det dags för finalen på Friends Arena i Stockholm. Och nu ska ni få veta vem eller vilka som får fara direkt dit och göra Marcus och Martinus sällskap i den här sångfågelsjakten. Och som vanligt så är det 8 tittargrupper vi ska redovisa. Och som vanligt så är det jag som redovisar dem. Och nu börjar vi. Tittargrupp nummer 1. 45-59-åringarna, det är min grupp. Det är, där hittar vi killar som har börjat cykla till jobbet och gärna berättar om det. Då ska vi se hur den här gruppen har röstat. Er 12:a går till... Jay Smith! Grattis Jay, 12 poäng. Resterande poäng från den här gruppen fördelas ut på det här sättet. Då tar vi nästa grupp, tittargrupp nummer 2. 10-15-åringarna, det här är de som gillar mellanmål. Då ska vi se vilken musik de gillar. Deras 12:a har de valt att ge till... Medina! Grattis Medina till den 12:an. Vi får förstås fler poäng från den här tittargruppen och de fördelas på det här sättet. Då ser vi att Medina är i topp. Då tar vi nästa tittargrupp. 60-74-åringarna. Här hittar vi Sveriges bästa barnvakter, Lars-Anders, Ingmarie och Lilja Berg. Och många, många andra ska sägas. Då ska vi se hur den här gruppen har röstat. Deras 12:a vill de ge till... Annika Vicky Halder! Grattis Annika! Resten av poängen ifrån den här gruppen fördelas och då ser vi att ställningen ser ut så här, att Annika är i topp. Då är det den 4:e tittargruppen. 30-44-åringarna. Och den här gruppen har valt att ge sitt högsta poäng, sin 12:a, till... Medina! Andra 12:an för ikväll till Medina. Vi ska också få fler poäng från den här tittargruppen och då ser det ut så där. Nu har hälften av alla tittargrupper redovisats. Vi har alltså hälften kvar. Jag är inget mattegeni, men det betyder väl att vi har dubbelt så mycket spänning att bjuda på. Mm, och spännande är det när vi tittar på topp 3 som det ser ut just nu. Medina med 40 poäng. Yes, de är i toppen. 2 12:or hittills verkar gå hem i de yngre åldersgrupperna. Och de delar ju ledningen just nu med... Annika Vicky Halder, 40 poäng. Yes, en 12:a hittills har det blivit och den äldsta gruppen av dem som har röstat så far. Mm. Sen har vi Jay Smith tätt därefter på 37 poäng. En 12:a där också, 2 10:or. Och han är ju inte långt efter ledarklungan kan man ju säga. Nej, tar vi fler poäng nu. Då är vi framme vid den 5:e tittargruppen. Här hittar vi telefonrösterna, de som har valt att ringa in. Och den här gruppen har särskilt älskat och vill ge sina 12 poäng till... Annika Vicky Halder! Andra 12:an för ikväll till Annika. Och fler poäng får vi också från den här tittargruppen och då ser vi att Annika är ju i topp. Nästa tittargrupp, 6:e tittargruppen. Då är det 75-plussarna. Det här är generationen med minst antal svanktatueringar. Röstat, det har de gjort. Och den som de tyckte allra bäst om, den som de valde att ge sina 12 poäng till, är... Annika Vicky Halder! Grattis Annika! 3:e 12:an. Fler poäng kommer också från den här gruppen. Och då ser vi att det är Annika i topp. Då har vi 2 tittargrupper kvar och det är jämnt.
Nästa är 3-9-åringarna. Och då ska vi höra hur den här gulligaste gruppen har röstat. 12 poäng från den här gruppen går till Medina! Fler poäng ifrån den här gruppen delas ut och det är nu otroligt spännande. Det är alltså en poäng som skiljer nu när vi bara har en tittargrupp kvar. Det betyder att den här sista tittargruppen kommer att avgöra allt. Sista gruppen som ska få redovisa sina röster är 16-29-åringarna och nu är det så otroligt spännande. Den här gruppens 12 går till Medina! Grattis! Resterande poäng delas ut på det här sättet, men det betyder att det är Medina som gör Marcus och Martinus sällskap i finalen! Grattis Medina! Wow, fucking love you!